och söker passning. Lerby gör sig med. Rätt i bröstet. Returen lös. Fortfarande spelbar. Där kommer skottet i mål. Och det är 1-0 Malmö och det är Konstantin Komarek i powerplay. Mikael Lindqvist. Första konstellationen inleder den här gången. Blam ner på djupet. Marcus Nilsson är redo. Han är 1-1. Vilken passning. Jonathan Blam för Marcus Nilsson i powerplay. En trög inledning där. Blev ju ett NHL-kontrakt. Men vände snabbt hem till Malmö i fjol. Stora problem där. Och här möjligheten till 2-1. Ja, det är Sylvegård och Görtz. Efter puckvinst i offensivt läge. Björk. Och Sören Persson i den där röran. Tar sig från den helskinnan. Bra läge här. Färjestad i mål! Och det är Jakobsson som hamrar i vägen. Så händer Mark Bryggman. Bryter in. Bryggman igen med sin storm. Stark i närkampsspelet mot Ivarsson. Händemark lika så. Små ytor och kolla vilken passning! Från Fredrik Händemark till Fredrik. Nilsson håller kvar. Blam sjönk ner. Får möjligheten här. Jonathan Blam i mål! Den letar sig i den där pucken! Och nästa mål. Tar hand om den. I alla fall om vi ser till... Det är övertidsspel som nu ska pågå i max 5 minuter. Jesper Olofsson trampar fart. En mot en situation mot Jesper Olofsson. Åh, där kommer avgörandet! Jesper Olofsson tillbaks ifrån skada och visar att skottet, ja det har hängt med. Det är nog fysen för att lira det här. Ja, kort intensivt är bra. men jag berömde annars, alltså, du har bra tryck i buggarna. Du har inte fuskat med försäsongsträningen, det märker jag. Nej, det känns bra. Det... Som sagt, jag har inte spelat här nu på över en vecka, så att det är ju lite så här time. Jag tycker att jag hade lite svårt i puckhanteringen vissa gånger. Liksom. Men ja, det där funkar i alla fall. Det gjorde du. Berätta lite hur du tänker där. Jag tänker alltså ett sånt där vinkelskott, det ska ju nästan inte gå att hänga därifrån. Vad gör du för att faktiskt kunna göra det? Nej, men lite som man försöker träna på det är väl att jag går... Ganska rakt, punkt, som man säger, från punkten i mitt zon och punkten, teckningspunkten där. Och då krävs en förflyttning för målvakten och så sen är det bara försöka skjuta i rätt läge. Malmö är rejält besvikna för att de inte fick de 3 poängen. I stora delar var det väl deras match, eller hur upplever du det? Sen så kommer ni väldigt starkt på slutet. Ja, nej, jag tycker att vi, som jag sa till dig efter andra, där vi är inte riktigt bra nog idag för att ta 3 poäng. Sen... Får vi ett tidigt mål i tredje som vi får energi av och våga fortsätta ligga på. Sen så, ja, det är ju overtime, så är det ytor och då kan det såna här lägen uppstå, så det är kul. Och när, det går snabbt som sagt i hockeyn. Nu har ni 3 raka segrar och det är ändå en kudde att vila på. Ja, men så är det. Det är ju, även om vi är tidigt in i säsongen, så är det ju givetvis skönt att få vinna. Tack så mycket Jesper. Härligt att du är tillbaka i spel också. Tack.